bättre. Härligt. Synkat, klirat. Allt är fixat och... Fan, bra. Yes. Hallå som man, Swedish Gaming är till bakom en video idag här på YouTube. Och idag är det en riktigt, riktigt speciell video, för idag har jag med mig den här mannen. OG, tjena. Ulle. Välkommen till kanalen. Tack så mycket, tack för att jag får vara med. Det ska bli jättekul. Och vi har alltså gjort den här transferfönstervideon tidigare, men då har jag ju kört själv. Men nu tänkte jag att jag tar med en annan YouTuber då. Den bästa av dem alla, eller? Ja, den bästa, definitivt. Men den tredje största, ja, om jag inte säger fel. Och videon går då ut på att vi ska få ihop det bästa laget som vi kan. Alltså köpa mycket spelare och sälja spelare som vi inte vill ha i laget. Men vi kommer inte spela några matcher under transferfönstret, utan vi kommer ju bara att simulera och simulera. Så det handlar inte om att spela eller vinna, utan det handlar om att få ihop det bästa laget. Stämmer. Och precis när vi har fått ihop laget så ska ni skriva i kommentarerna och rösta på vem av mig och Olle som har fått ihop det bästa laget. That's it. Kör vi. Då kör vi, eller? Ja, fan. Tycker jag. Gud. Denna formation jag vill spela, jag vill köra med 4-3-3 offensiv. Eftersom jag vill ta in en... jag vill köpa en mittfältare som är defensiv. En bra mittfältare. Okay. Och sen så har de den här centrala offensiva mittfältaren som jag tror jag också ska sälja. Försöka få in en till där. Vidal är ganska klar att han är kvar faktiskt. Absolut. Sen får vi se vad vi gör med yttrarna och en ny högerback också. Det tror jag du också vill införskaffa dig. Jag kör faktiskt 4-1-2-1-2. Men det är ju då med yttrar, så att jag har ju Ribéry och Robben där. Och jag kommer vilja bli av med exempelvis Ribéry faktiskt. Jag kommer såklart finna en ny högerback som Olle. Och sen får vi se. Jag har lite andra planer som jag inte riktigt vill medge just nu. Och nu när vi har börjat så tänker vi att vi kör så att det bästa startelvan, så att vi kommer sälja mycket bänkspelare och så, ut för att vi ska få det bästa startelvan. Let's go. Stämmer. Ja, jag har listat 6 stycken spelare. Och det är målvakten Ulreich, det är Rafinha, det är Kimmich, det är Kingsley Coman, Martinez och Thiago, för tillfället i alla fall. Vad har du listat, Olle? Jag har listat Rafinha, högerbacken, givetvis. Det gjorde du också, va? Ja, det gjorde jag. Ja. Jag glömde bara säga att jag har listat Ribéry också. Sen har vi listat Martinez, mittbacken. Jag har faktiskt listat Thiago också. Ribéry också, givetvis. Frågan är om folk vill köpa honom. Men vi har listat honom i alla fall. Jag har faktiskt listat Müller också. Oh fan, den var en bomb. Den är fin. Ja, men jag tror jag kan införskaffa mig något ännu bättre faktiskt. Vi får se vad vi gör. Sen har jag bara listat han här Götze, han mittbacken. Han går inte för någonting, men jag listar han ändå. Jag har inte nytta av honom. 200 000. Kimmich har jag listat. Och Bernat har jag listat. Så jag har listat... vad har jag listat? 2000 years later. 8 spelare. Kan ju berätta det att vi skulle spela in denna videon igår egentligen, men ja, under vissa anledningar så blev det bättre att spela in den idag. Men det var nämligen som så här att just idag så har de plockat bort Xabi Alonso och Philipp Lahm. Och det hade de inte igår. Nej, var helt sjukt konstigt faktiskt. Okej, jag ska faktiskt ta och simulera lite och se vad de andra klubbarna säger om de jag skickat en förfrågan till. Låter fint. Okej. Vi kan ju också säga det också att det är tillåtet att använda sig av Footheads och FIFA och så vidare, som ni vet det. Jag har en spelare här som jag gillar otroligt mycket, men jag vet inte om det är värt det. Vi får se. Han här vill jag nog få bort i laget också. Det har jag inte sagt innan, men det är Douglas Costa, som ni vet det också. 83 rated. Oj. Nu, åh jävlar. Jag simulerar match mot United. Jag vann med 5-0. Det var riktigt nice. Men här är också en otroligt nice värvning som kan bli klar till min mitt i Bayern München. Vi får se. Jag har också det. Och jag har till och med erbjudit en spelare för att inte kunna betala lika mycket. Det är faktiskt samma sak för mig, Olle. Jaså? Ja. Det är säkert samma spelare. Jag har fått ett bud från Atletico Madrid på Xavi Martinez. Den är fan fin ändå. Simulera nästa match. Jo då.
Åh jädrar! Damn! Jag kan ju säga så här att jag kommer ta in min första spelare i laget. Jaså? Ja. Och du kanske kan gissa dig till vem det här är. Men jag byter alltså Frank Ribéry och 70 miljoner euro. Det är mycket pengar, det är mycket. Men det kan jag faktiskt göra nu när vi kan sälja i princip alla bänkspelare och så vidare. Så att, vem tror du det är i Chelsea? Hazard. Hazard, välkommen till klubben. Fan. Jag kan ju säga att jag har två högerbackar som jag liksom är på G med. Det har jag också. Jag kan läsa upp detta. Jag ställer en förfrågan till Gareth Bale och så får jag till svar: Olle, du ställde en förfrågan om Gareth Bale. Han är inte till salu oavsett pris. MBH, Zidane Zidane. Tänk så hade du fått spela in en video med Zidane Zidane. Hade inte varit gött? Ja. Jo, det hade ju det va. Han är inte till salu oavsett pris. Ja, det ska vi se nu. Ja, vet du vad, jag pallar inte ge något motbud så att... vi antar budet. Då har vi alltså... signat vår första spelare. Och vem är detta? Det var mannen som jag kollade på igår, Hector Bellerin. Hector Bellerin alltså. Mm. Bra värdning skulle jag säga. Så jag kommer faktiskt erbjuda Real Madrid 70 miljoner euro och Arjen Robben. Då kommer de gå med på det. Ja, det kommer de definitivt göra. Jag kommer inte kunna gå vidare i förhandlingarna med Gareth Bale. Det kommer bli alldeles för dyrt och dessutom så har jag nu Robben och Hazard, så jag kommer inte gå vidare där. Men jag håller på att få in en mitt och jag kan väl egentligen säga nu vilka det står emellan. Mm. Och det är alltså Asensio, eller vad han heter i Real Madrid. Det är Isco och Dele Alli. Alltså grejen är, vill man sälja Boateng för riktigt jävla mycket pengar? De skulle ge mig 60 miljoner. Men jag kommer erbjuda 80. Jag tror inte de kommer gå med på det, men det är ändå Juventus som lägger bud. Samt att det står så här att hans marknadsvärde är mellan 64 till 77. Så att om man... Ja fan. Vi testar. Vi behöver inte anta det sen heller. Jag har i alla fall sålt Martinez nu till Chelsea för 26 miljoner. Lite besviken på summan där, men... Jag får ta det faktiskt. Och jag kan säga så att jag kommer faktiskt ta in Isco. Jag anser att han är 24 år gammal. Thiago är ju bara typ 1 eller 2 år äldre. Så att det kanske är lite dumt. Men det är ett rent byte utan några pengar. Så att jag tycker det är 100% värt det. Han är fan Champions League-vinnare och riktigt jävla het just nu. Så att jag antar Isco in i klubben. Oj, vänta nu här. Jag har nyss sålt Jerome Boateng för 80 miljoner. vilka var det som köpte han va? Juventus. Fuck, alltså ändå en får göra det lite intressant nu. För nu måste hitta en ordentligt jädra bra mittback. Jag kommer att försöka få in en ännu bättre anfallare i ett utbyte mot Müller. För man, när man ser på laget så har han 86 i rating. Och det finns bättre spelare. Ja, då har vi sålt Kimmich. Gissa vilka som kommer och budar på Jerome Boateng. Juventus. Ja. Vad gav de här? 65 typ eller någonting. Men 100 miljoner ska jag vilja ha då. Okej. Yes, äntligen! Bud på Douglas Costa för 24 miljoner. Jag säljer han dirr alltså. Jag har Bale, men han... jag erbjöd så inåt pengar. Jag erbjöd Robben. Men ändå så vill han inte. Ja, Boateng är såld. Jädrar vad mycket pengar. 20 miljoner för Kingsley Coman. Jag har två alternativ. Antingen tar jag in Aurier, högerback, eller Daniel Carvajal. Och jag kommer faktiskt att gå med Carvajal för att han har en otroligt bra potential på kanske ungefär 89. Så att jag antar honom, och dessutom har jag 45 miljoner kvar i budgeten. 45 mille? Ja. Jag har 266 miljoner. Nej! Jo, det har jag visst då. Nej, jag kan inte fatta. Jo, det gör det! Oh, det där är riktigt, riktigt fett alltså! Det där kan bli fint. Vi ska se här nu. Den här spelaren hade varit så... Aj fan, vi har inte pengar. Måste ändra det. Ja då, vi fick äntligen en grymt viktig spelare här. Och vem är det där då? Ja, det väntar lite nu här. Ja då! Är det Gareth Bale? Vi antar det nu! Och vi välkomnar Cristiano!
Judo! Ronaldo i våran. Aj, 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 aj. Oj, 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 där satt den. Åh, fy fan vad han erbjöd pengar. Det där var 690 000 euro i månaden. Du? Eller i veckan var det kanske. Fy fan! Okej, vi har fått ett bud på Müller. Det var precis vad vi ville ha. Fy fan vad äcklig han är alltså. Jag får dampa alltså. Vem? Messi. Oh, han är... Han är ett svin alltså. Ja, ja, det är klart han är. Det var inte Ronaldo. Fy fan. Ja, vill han ha? Alltså, har du börjat nu? Bremen möter jag nu. Ja, det gör jag med. 1-0 och Bellerin gör målet. 2-0. Gissa hur mycket i lön han tackar nej till, Olle. Jag vet fan inte. I veckan? Ja, i veckan. 750 000. 1,3 miljoner euro. Va? I veckan? Ja. Jag gav för fan Ronaldo... Vad fan var det? 700... Någon, eller typ 690. Såja, såja. Nu är det... Jag fick avbryta kontraktförhandlingarna med Messi. Yes, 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 yes! Oof. Jag får in en sista spel i laget faktiskt här, Olle. Du får det. Vem är det? Det är Luis Suarez. Åh, fy fan. Åh, fy fan. Har du sålt Lewandowski? Nej, Müller. Ja, okej. Okay. Så jag kör ju två strikers. Ja. Ja, vi har vår mittback. Vi antar det. Och det är Thiago Silva. Vi måste. Ramos vill inte lämna. Så att... Ja. Ja, men det är fint. Mycket fin värvning ändå. Ja, jag är han rated? 89, 88? Jag vet fan inte. Men han är bra i alla fall. Så mycket vet jag. Jag tar faktiskt in den sista spelare. Detta är det sista jag gör, nu har jag typ inga cash kvar. Jag byter alltså Arturo Vidal plus 16 miljoner mot Luka Modric. Och fy fan. 89 rated, så han är två snäpp bättre. Han är i princip lika gammal. Så att jag tycker att det verkar nog bra. Jag går upp i rating i laget, så att välkommen. Det är det sista, Olle, jag gör. Vi kan ju ta och börja med gästen Olles lag då. Berätta exakt hur din startelva ser ut. Den ser ut på följande. Vi har ju Neuer och Möl, och det vet jag att du har också. Jajamän. Vi har Hummels och Thiago Silva, mittbackar. Vi har Hector Bellerin, högerback. Nice, bra värld. Alaba, vänsterback. Vi kör Vidal som CM till vänster. Vi kör Nainggolan CM till höger. Han var med där, ja. Sen så, det är lite sorgliga. Här kan jag köra lite hur jag vill. Och detta är väl det sämsta som tynger ner mitt lag. Det är väl att jag får köra på Renato Sanchez som central av sig mitt. Eller så kan vi köra en Costa eller Coman. Men nu är de ju yttre i vanliga fall. Ja. Men det kan man göra om man vill. Sen så har Absolut. Vi Arjen Robben, Lewandowski och Cristiano Ronaldo. Jag tycker att Cristiano Ronaldo lyfter ändå upp den där spelaren som du är missnöjd över på något sätt ändå. Ja. Så det är ett väldigt, väldigt, väldigt fint lag. Ja. Inget att säga om det. Och ditt lag? Jag har ju Neuer, jag har ju Alaba, Hummels, Boateng. Men på högerbacken har jag Carvajal. Okej. Okay. Sen har jag en CDM då med Modric. Mm, den är fin. En högerytter med Robben. Mm. En vänsterytter med Hazard. Mm. En offensiv mittfältare med Isco. Mm. Bakom mina två strikers, alltså Lewandowski och 92-ratade Luis Suarez. Den är fin. Ja, ja, jag tyckte detta var en rolig idé. Ja, jag tyckte det var roligt att få medverka i videon faktiskt. Ja, skit ska jag ha det här, Olle. Det är alltid en ära att få göra video med dig. Tack samma. Och Swanis Army och alla andra tittare här. Ni ska alltså kommentera vem lag som var bäst och vem som alltså vinner den här utmaningen helt enkelt. Så Olle, hur mycket likes tycker du vi ska ha på den här videon? Vad brukar du få? Mellan 1 och 2000. 2199. Och för att göra det så enkelt som möjligt så kommer jag skriva två kommentarer och fästa dem helt enkelt. Och en kommer heta Olle Games och en kommer heta Swedish Gaming. Så trycker ni gilla på den ni tyckte vann. Mitt namn är Alex Svanis, ert namn är Svanis Army. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Glöm då inte, tryck på gilla-knappen. Följ mina sociala medier så ses vi såklart i nästa video. Tack Olle igen för ditt medverkande, så hörs vi. Ha det, hej! Hej! Fan vad gud!